Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag trodde att jag precis hade spelat in den sista videon i mitt sminkrum innan vi flyttar. Men sen ringde det på dörren och då kom den här. Det här är alltså Look Fantastics limited edition box med märket Omaravitsia. Jag vet fortfarande inte vad man uttalar det, men jag bara går med det så att säga. Det här är alltså en limited edition box ifrån Look Fantastic som de har gjort väldigt mycket på senaste, vilket jag älskar. Och jag älskar att öppna de här och jag vet att ni uppskattar att jag gör det. Och därför tänkte jag att jag passar på att spela in den här videon också nu när jag ändå har smink på mig. Och om ni undrar vad jag har på ansiktet idag så har jag Kix.se's nya festival collection. Och den kommer antagligen efter den här. Jag kommer att slänga upp Omaravitsian så fort jag kan. Men ni märker i ordningen det kommer. Det kommer närmaste videorna i alla fall. Nu i alla fall så tänker jag att vi hoppar in. Den här boxen är inte billig. Den kostar närmare 1200 kronor. 1170 tror jag. Men det är så mycket grejer i den här. Och Omaravitsia är ett lyxmärke. Och ett jäkligt fint sådan. Jag har inte öppnat här i. Jag har sett några spoilers så att ibland är det lite svårt att låta bli att scrolla förbi sånt. Men jag vet inte ordagrant vad det är här i. Så det ska bli väldigt kul. En av de finaste. Oh, kolla här. Nu har de, här i har de skrivit hur man uttalar. Okej, okay, så uttalar man alltså. Det är alltså O-mor-o-vet-sa. Ja, jag vet inte om det blir något coolare på det. Men där ser ni i alla fall om ni vill läsa lite fonetiskt tänkte jag säga. Nu kör vi igång, jag har längtat efter den här så mycket. Jag länkar som vanligt boxen nere i min beskrivningsbox. Så bestäm dig för att köpa den, använd jättegärna min länk. Så tjänar jag lite pengar på ett köp. Men annars är inte det här sponsrat på något, alltså på något sätt. Utan nu kör vi helt enkelt igång. I am excited, jag tar den första här. Och jag måste nog sätta ner den här kände jag. Jag tar den första och den är lite bubble wrapped. Innan vi börjar förresten, jag har testat ganska mycket ifrån Omaravitsia. Deras spray, Hungarian Mist Roll, jag kommer inte ihåg vad den heter, är grym. Vilken fuktbomb. Jag har testat några masker som jag tyckte om. Jag har testat några cleanser. Och jag har testat en scrub som jag tyckte mycket om. Men nu kommer jag få testa desto mer. Nu ska vi se. Det första är Thermal Cleansing Balm. Thermal Cleansing Balm, 50 ml, så jag antar väl att det är typ full size. Jag måste lukta. Ser lyxigt ut. Jag kommer inte pilla i någonting ifall att jag bestämmer mig för att jag inte kommer behålla allting. Det kommer i en glasförpackning, det är inget konstigt. Omaravitsia är så lyxigt. Jag ska testa Thermal Cleansing Balm. Åh, det kommer en sån här liten, jag såg ingen först, men det kommer en liten sån pamflet. Nu lite jag spoilar för mig själv, men jag vill se. Jag kanske får, ja, jag kanske inte får det. Jag vill testa den här i alla fall, helt klart. Jag älskar cleansing balms, jag tycker att det är amazing. Jag vet inte vad thermal, alltså vad det innebär, om det bara är en marknadsföringsgrej eller vad det är, men mycket taggad oavsett. Nu ska vi se, sedan är det något lite mindre. Och då är det Daily Vitamin C, 5 ml. Så det här är en liten, ett litet prov kan man säga. Det kommer i en liten söt pump, oh my god vad gulligt. Det här är så sött, nu kommer Harley också vill öppna lite grejer. Vitamin C, jätte härligt. Det är ju en aktiv ingrediens. Så super trevligt. Kommer absolut att använda. Gud, I am excited, jag vill typ ta. Okej, det är fyra saker till kvar här i om jag ser rätt. Jag tror att vi tar den här stora här på en gång. Det här är Omaravitsias Magic Moisture Mist, 50 ml. Är det här inte den vanliga misten då som jag redan har? Det är det inte. Kolla, för det första är det en glaslaska, sen är den så här delad. Så att man får shake it up liksom. Den här är nog inte billig, tror jag. För att den vanliga misten, eller om man ska säga Hungarian, den vanliga, jag vet inte vilken den vanliga är. Men den är inte billig och den är så jävla bra. Vi ska se här nu vad det står lite om den här. För det här är helt klart en full size, den kommer i kartong och allting. Det här är, det står först shake well before use. Och sen stäng ögonen och se till att det inte kommer i ögonen när man sprutar då. Det är alltså en liquid moisturizer, alltså en flytande, återfuktande, alltså moisturizer är ju dagkräm rakt översatt liksom. Som är tvåfasad och hjälper till att återfukta och återuppbygga sliten hud. Den är också mycket antioxidanter.
den är Nourishing Regenerative Essential Oils i. Supertaggad, kommer 100% att ha kvar. Den här vill jag typ testa nu, men jag ska väl inte göra det. Jag ska packa ner allt det här nu i alla fall inför flytt, men amazing, superkul. Jag älskar som sagt, jag måste typ visa den. Det är ju, jag har i två olika dofter, men den ena ligger i min handväska. Det här är den som vi fick i Rose. Queen of Hungary, Hungry Mist heter den, ja. Den här är den som jag inte använt så mycket. Det här är med rosdoften. Den kom i Rose Limited Editionen vid Alla Hjärtans Dag. Jag har en vanlig i originaldoften, och den har jag i min handväska. Och den är älskar denna. Och ros är, för er som inte vet, lugnande. Så det, den här gillar jag. Ah, luktar så gott. Och ni ser ju hur fin misten är, det kommer liksom. I love it. Så att jag trodde att det var den då, men den här heter alltså Magic Moisture Mist. Ja, länge tjatat om det, men vi fortsätter. Nästa produkt är, oho, vad har jag pratat om att jag behöver i cirka alla videor som har berört hudvård? Ögonkräm. Det här är Reviving Eye Cream. Det här ser också ut att vara en full size, eftersom den ligger i kartong och sådär. Jag måste ta ut den ändå. Ooh, spännande. Oj. Det här är alltså 15 ml, ganska standard för en ögonkräm, tror jag, tycker jag. Reviving Eye Cream. Den här är alltså, den ska ta bort puffiness, mörka cirklar under ögonen, och är väldigt snabb absorberande, vilket är jättebra under smink, så att det säger swoosh. Och den är silky smooth. Den är också long lasting hydration with a subtle scent of gurka. Som både ska lugna och göra så att man inte ser torr ut under ögonen. Cream Contour Reviving Eye Cream. Gud, nu börjar det klia i min näsa. Det gör det varje gång jag har kört en mist. Amazing, superkul. Den där kommer jag ställa in i mitt ögonskåp, herregud. I mitt badrumsskåp direkt, för att jag behöver en ny ögonkräm pronto. Den senaste videon ni såg borde varit en empties, eller? Och då pratade jag om det i den, och jag har pratat om det i flera videor, att jag bara haft Ole Henriksens Banana Bright, och den har jag tyckt är okej, men ingenting speciellt. Så den här har jag mycket höga förväntningar på. Så den här kommer jag slita upp direkt i alla fall, oavsett. För att jag är väldigt, väldigt taggad på det. Nu ska vi se här, vad är det mer här då? Här är någonting som kommer skydda mig, en sån här. Det här är Midnight Radiance Mask ifrån Omoravitsia. Det här är en av dem som jag har testat och älskar. Det här är en typ en provsize, det är ändå 15 ml. Man kan använda den här alltså ganska många gånger. Det är en gelémask som luktar, just det. Nu kommer jag ihåg. Den här luktar som en medicin som jag har ätit ner, liten typ. Men den luktar gott alltså, men den påminner väldigt mycket om någonting. Den ger i alla fall jättemycket glow, lyster, alltså allt så, och jättehärlig. Den här har jag tyckt om att använda. Jag har bara haft två stycken, vad kan det ha varit, 5 ml kanske, prover. Och de räckte kanske till 4 omgångar, alltså båda de ihop då. Som jag tycker jättemycket om, man får fin lyster som ligger kvar på huden riktigt länge. Inte bara en del masker som ger lyster, så fort makeup och så kommer på, så försvinner lysten. Det är som att den bara ligger på huden och lossas. Det gör inte den här, man blir verkligen härligt lystrig. I really like it. Och återfuktad. Sen är det en sak till här i, jag tror bara att det är en sak till här i. Ska vi se, återigen i en sån här liten grej. Det här är Rejuvenating Night Cream, också 15 ml. Det är alltså ungefär en halv storlek. Gud vad gott den luktade. Den luktade väldigt lite, men väldigt gott. Det är alltså en halv storlek ungefär på en standard nattkräm, speciellt i den här prisklassen. Så det är inget dumt prov. Riktigt riktigt, den här kommer räcka jättelänge. Den såg ut att vara väldigt, väldigt krämig också. Om ni ser så här, så ser ni det att den ser väldigt tjock ut, den rinner liksom inte. Jag var tvungen att hålla under ifall att den skulle göra det. Men den rinner liksom inte, utan den är väldigt tjock. Så den där taggad. Gud, kommer jag behålla allting alltså. Sjukt. Jag är typ mest taggad över ögonkrämen. Så himla taggad. Den här såg amazing. Den påminner mig så mycket om Linda Hallbergs favorit, som är min favorit, ni vet. Så taggad. Den här vitamin C-grejen, supertaggad. Lite liten. De hade kunnat, 5 ml är inte mycket. De hade kunnat dra upp den här också till i alla fall 10 eller 15 ml, tycker jag. Men jag vet inte heller vad fullsizen är och hur dryg det är. Så den här får jag läsa på lite mer. Både masken och
Nattkrämen kommer jag också behålla. Och jag tror att jag kommer behålla cleansing balmet också, eftersom att jag älskar cleansing balms. Och om det här är ett standard cleansing balm som alla andra, så är jag taggad på det med. Jag ska sätta mig och läsa lite om de här givetvis innan man sliter upp dem. Det är väldigt viktigt tycker jag när man håller på mycket med hudvård, att man inte introducerar för mycket till ansiktet för snabbt. Eller vad ska man säga, blandar in komponenter som till exempel vitamin C som är väldigt aktivt då i för hög utsträckning för fort. Gud vad gött. Så jag kan säga det bara, den här är värd 15,5, alla är pund, om jag glömmer att säga det, 14,5 pund. Oj, moisture misten kostar 65 pund. Radiance masken i den här storleken alltså 24 pund, alla är den här storleken alltså. Sedan är det Rejuvenating Night Cream är 34,50 pund för 15 ml. Cleansing balmet, alltså det stora thermal cleansing balmet, är 55 pund. Och ögonkrämen fucking 82 pund. Nu är det bäst att den är bra. För att jag brukade betala mer än så för min favoritögonkräm från Tromborg, men den är 30 ml så den höll ju dubbelt så länge som en vanlig ögonkräm. Den brukar jag betala 1100 för, det är min absoluta favorit. Är den här lika bra så spelar det ingen roll vad den kostar, för jag älskar en bra ögonkräm. Men det var allting för den här boxen, jag hoppas att ni tyckte att det var kul. Jag kommer inte in att testa något av de här innan vi flyttar tror jag, eventuellt misten. Men tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att titta på den här videon när den kommer. Glöm inte bort att prenumerera och slå på den här lilla klockan vet jag, så att ni får en liten notifikation när jag lägger ut. Tack så mycket för att du är här och ha en jättebra dag. Hejdå!